HG Bergström föll hennes sonderingar skulle kunna leda till att en annan person får det uppdraget hon nämnde själv, Ulf Kristersson. Men samtidigt sa hon på presskonferensen nyss att det ligger i sonderingen att ta på sig statsministeruppdraget. Det är uppenbart att hon inte utesluter att själv bli statsminister, men Löv hävdar att hennes ingång i sonderingarna är annorlunda än Löfvens och Kristerssons. Man kan notera att hon talade mycket om att försöka hålla ihop alliansen och gärna utgå från alliansens reformagenda. Men att det skulle gå att förena med någon bred uppgörelse över blockgränsen med S om sakfrågorna förefaller svårt. Även den som har ett sakpolitiskt perspektiv måste ändå förr eller senare ta ställning till både vem som ska leda nästa regering och vilka partier som ska ingå i det regeringsunderlaget. Det enda vi vet om det är att Annie Lööf tänker överlägga med allianspartierna, S och MP, inte med SD och V. Hon upprepade tidigare besked om att hon inte sätter sig i en S-ledd regering. I en intervju i Aktuellt häromdagen föreföll hon öppna för att släppa igenom en S-regering, så lät det inte idag. Lööf har nu en vecka på sig med möjlighet till förlängning. Det är häften så lång tid som Löfven och Kristersson fick, trots att det mycket diffusare uppdraget förefaller att kräva långt mer tid. Hon ska rimligen penetrera tunga sakpolitiska områden och identifiera möjligheter till samsyn om dem, samtidigt måste det vara ett lockande uppdrag. I förlängningen hägrar rimligen drömmen om att det i förlängningen ska leda till att hon blir Sveriges första kvinnliga statsminister. I en liten mittregering skulle hon förstås kunna bli statsminister. Men en sån är osannolik, eftersom den inte skulle få majoritet för sin politik och knappast ens kunna bildas, så väljarna ska nog inte bli överraskade om Annie Lööf så småningom tvingas kasta in handduken.